Tjena, tjena och hjärtligt välkomna till ett Solo Lucky Islands avsnitt här på N2F Gaming. Hej, välkomna ska ni vara. Som sagt, bara frukt här. Kom en infovideo igår, om ni inte har sett den så gå in och kika den nu. Där jag berättar varför det är jag som kör Solo och varför det kommer Lucky Islands på torsdag. Så kolla in den videon. Så det första vi tar en mat här väl. Vi kör bara western, förresten ska vi säga. Så där, jag vet inte, det känns inte lönt att jag pickaxe från den banan på något sätt. Vi tar bort gruset här i alla fall. Fick ett big block, trevlands. Och vi fick ett sånt, okej. Trä behöver vi då. Där. Inget crafting table. Jo, här var det. Okej. Då ska vi se här. Pinnar. Diamanter. Svärd. Byxor. Check. Okej. Okay. Finns det något lucky block här bak också? Tror jag. Det gjorde det. Åh! Stentools. Då kan vi faktiskt... vad heter det? Hugga järnet och grilla det. Sen när jag gör det på den här banan. Jag gillar ju att gå på snabbt. Men vi hugger detta då. Och så hugger vi lite kol så kan grilla det också. Så. Lägger det på grillning direkt. Och sen så hugger vi det andra. Du. Så. Lägger vi en kol till. Vi kan faktiskt hugga kol för att då får vi XP av det. Om vi sen får ett enchantment table. Nu är det någon där, ja. Fuck. Du har också ett pilbåge. Så att vi hugger det så vi får... Ah, jag fick han där, ja. Okej. Okay. Nice. Tror jag inte. Håller på att gilla här. Det gör det. Nice. Nice, nice. Ja, vad har vi? Har vi någon till här om oss? Ser inte så ut. Bygger hit då. Vi bygger halva vägen. Om någon skulle komma. För vi har ju... Ja, när du tar hand om. Räcker precis till en chestplate. Nice. Så att då gör vi en sådan. Så ja. Nu ska vi se här. Så. Har vi lite mer armor. Så. Här är ju faktiskt också järn kommer på. Jag har fått lucky block. En sån där, vad trevligt. Men då hugger vi väl järnet här också då. Och till det här är enchantment, men vi har inget lapis, det är det. Nu tar vi inte med oss kolan därifrån, okej. Okay. Så vi hugger lite kol i alla fall, och så kör vi på. Kan vi förmodligen göra hjälm eller skor av det sen. Här var två igen till. Ah! Titta! Den här killen fick ett void hole nog, förmodligen. Därför inte var någon. Så. Frågan är då om han har tagit... Typ för... om han har tagit... Lucky blocket här bak. Det hade han inte, nej. Och där var big block. Perfekt. Nu vet jag inte vad jag håller på med. Så. Så, okej, okay. Vad har vi här då? Vi har 4, vi kommer ha 8. Det räcker inte va? 5, 6, 7, 8, 9 kommer vi behöva. Och det här är bara 8, ja. Det är någon som bygger på väldigt långt avstånd. Jag tror inte jag kan skjuta därifrån. Men... Nej, jag är inte ens i närheten. Men då gör vi...
en hjälm då. Oj. Så. Och så tar vi med oss det här. Och så behöver vi bara en hjälm till. Så vi skulle ju kunna, om vi tar med den kolan. Där ja. Och så bygger vi, det här tar vi med också. Och så, ja, vi bygger oss över hit. Jag vågar inte ändå till mitten. Skiter i mitten. Jag gillar inte mitten på den här banan. Extremt riskabel. Så. Hoppar vi runt här. Så. Och här var järnen. Aj, det här. Det var en kista. Så vi hugger en järn. Och sen kör vi in den i ugnen här. Där är en. Hej på dig. Du är bättre än mig fan. Du har en hot potatis är jag. Lyckades jag. Ja, det gjorde du fan. Jag gjorde inte jättemycket. Men ja, ja. Så. Och så gör vi. Så där. Då är det fit for fight här. Jag skjuter upp mig. Vet du vad? Jag har också sån här. Mm, exakt. Ta dina jävla pilar, varför? Där över kan vi inte springa, för där är ingen trappa upp sen. Du slösar dina pilar på mig, jag gillar det. Va? Ah, ah, snyggt skott. Skit sig så han får lite panik. Jag vågar inte gå över där. Så frågan är hur vi ska göra. Men det är ändå för att skjuta på mig. Sluta, vad fan håller du på med? Jag har sån här så det. Jag skickar en sån också. Okej. Okay. Kul. Det gör mig i XP så att. Kan du? Tack. Har du inga pilar kvar eller? Det är därför det. Sluta, låt här. Nej, men om inte du har några pilar. Så har jag inget emot att gå över här. Du kraftar, okej. Okay. Ja, då är jag här då. Så. Där är Frosty. Där är Lucky Block. Vad är din plan? Ja, exakt. Där är en. Också. Oj. Han sprängde sig själv. Okej, då är det du och du kvar. Spring över där. Spring över där. Så. Oho, vilket skott. Då har vi. Nej. Då har vi en jävel kvar då. Vi är så nära att vinna detta nu alltså. Nej, jävlar, fast det behöver vi inte. Hoppar över här då. Du är ju fan bättre än mig alltså. Och mer sånt här. I like. Så nu måste vi ha, nu måste vi vara listiga. Fan! Jag går upp där. Då är vi ner igen. Är det kylvånd eller är det en tjantat svärd? Ska vi stå här och glo på varandra? Det kan vi mycket väl göra. Ut och pilar i det, så du går ändå tvingas han kylda. Så då har vi chansen. Då springer vi. Hej! Så, och så snikar vi. Du är svensk, din jävel. Jag kommer hit då. Du är bättre än mig, så du har inget att förlora. Du vet inte vad jag är. Ja, nu. Okej.
att du... Okej, nu ser jag dig. Nu gör jag det inte. Där är du. Mhm. Ska du... Ja, jag ser i hålet här. Hej. Sup. Vad ska du... Ska du komma... Hallå? Alltså... Okej, du tänker så. Nej, jag trodde jag skulle spy fan. För att jag... Alltså, jag kan liksom bygga mig upp här. Du vet va? Jag kan liksom göra så här. Ja, exakt. Ska du försöka slima mig? För att det där kommer inte gå nämligen. Ah, så jävla du. Ah, här kommer jag inte. Ska du... stå där länge eller? Nu är du uppe på kylen. Visserligen. Kan du bort? Okej, okay, så nu är jag i din sköld. Men du är där uppe. Aha. Spy för det då. Oh. Okej, du hoppar ner nu. Varför fegar du? Du är fan bättre än mig. Hej. Spar mig vita. Så. Och så går du under marken där. Ja, vem är som har övertagit nu då? Ja, men spring du. Spring du. Okej, du kylar. Inte jättesmart. För att då kan jag nämligen göra så här. Jag kan ha sky attack. Du vet att det är hål där va? Okej, du kunde träffa mig där. Fuck. Jag ska bara ta den här. Ja, jag kan ju hålla. Ja, du kan ju hålla. Jag kan ju hålla. Okej, vänta. Vi måste ha en bra vinkel. För att det här är verkligen vinnaren och försvinna. Okej, vi kör. Kom igen då. Yes! Åh, fy fan vad gött. Vi tog det verkligen. Åh, herregud. Vi kör en till match. Då kör vi sista matchen för idag. Och då kör vi Pond. Och vi hoppas väl ändå på en andra vinst. Jag tror jag aldrig vunnit på den här banan. Jag är alltid skitdålig på den här banan. Vet inte riktigt varför. Och nu fick vi såna här. Toolsmith. Du har ingen kompi. Okej, okay, man är min. Här har vi svärd. Trevligt. Vad är det för svärd? Om jag får undra. Det är sharpness 1. Sämst att det är bra. Nu är det mannen här däremot. Så att... vi hoppas att vi får två diamanter direkt här. Vi hoppar upp här. Kom igen. Åh, här är det. Åh, mer villagers. Vad har du för något? Du är en toolsmith. Fan vad är toolsmiths? Okej. Okay, då kör vi trä här nu då. Kom igen. Så ja. Pinnar. Mer diamanter. Oj jävlar, inte två svärd. Ett svärd. Och sen kör vi. Nu hör jag att någon kommer. Hur överlevde jag det där? Var det för att de spam eller? Åh herregud. Åh fy fan. Det där var konstigt att jag inte... dog faktiskt. Herregud. Mat. Herregud. Det är därför alltid när jag står här nere så dör jag. Okej. Okay. Är här några fler diamanter eller? Här är guld. Här är ett lucky block. Med ett till sånt skit så är det. Och då gör vi en sån här så länge då. Väldigt mixad armor. Du har ju några. Kan vi hopp. Här var big block. Här var en sån där ja. Här var ett sånt. Och här var en sån. Trevligt. Stå still en jävla.
antalet och så slaktar vi det. Så ja. Då går vi över här då. Antar att här ligger diamanter. Det gjorde det. Går vi upp på blomman. Är det också en diamant? Lucky Block. En sån där ja, blazade. Död var han. 6 diamanter har vi. Då gör vi... Vad fan är där? Då gör vi en... Såna gör vi. Jag hade tänkt att jag hjälp, men ja. Väldigt bra hittills. Vi behöver bara 2 diamanter till. Måste väl fan ligga någonstans. Ja, här ligger 2 diamanter, så ja. Så. Kan ta ett järn också. Så. Och så kan vi även göra en sån här. För det är coolt. Okej, och här dumpar vi det här. För det behöver vi inte. Så. Okej, då kör vi. Du har inte full D-armor. Så det kan vi springa i bitar. Kaboom. Det är 4 kvar. Du har Ender Pearls, ser jag. Men så spring du. Eller du... Där, ja. Ja, kom hit då. Vi kör en brand på dig också. Nu flyr jag. Och du Ender Pearlar dig. Yes, där dog han av Ender Pearls. Men jag fick inte killet. Jag tycker det är konstigt där om man får för högt fall av Enderpearls. Oh fuck! Jag trodde jag var bäst. Inte längre. Så att det är någon som hade en chantad tröja. Men typ en kylvån vill vi ha nu. Eller mer pilar. Det är ju visserligen. Trevligt också. Kan vi... Tack. Står där. Sådär, ja. Okej, fy fan. Då har vi bara den supergubben kvar då. Bygg för i helvete. Fan! Fick vi sånt därifrån? Okej, du är här nu. Vi försöker spamma ner dig. För att... Vet du vad? Jag sätter lite eld på dig också. Och sådär. Och så springer jag. Jag äter slimeblock. Jag lever. Hoppa på slime. Spring. Lite pilar igen. Okej. Alltså det här. Om vi vinner detta så blir det fan en skräll alltså. Jag har ganska lite mat. Här är ingen. Jo här. Nu måste vi ändå hålla lite form av kollar. Jag tänkte att man skulle bygga någon form av fälla, men kanske inte. Okej, du är här nu. Hej. Du, varför är jag? Okay. Jag kan inte skjuta sådana här med hand. Nej, det är lite synd. Dumpa de här. Kan bli. Så, nu är det här. Hej. Okej. Så här brukar fan bli bra att ha annars. Det är så länge. Aj, fel.
Och så här, men då över. Du får gärna komma hit. Alltså det är lite som du själv är det. Ja. Jävla fegis. Jag tar förmodligen ingen skada av det. Okej, nu kör vi. Vi kommer annars få det här. Kör vi yxa. Måste byta lite taktik. Ja, oh, där har man med. Ja, det är smart jag. Det är GG på det faktiskt. Sådär, tack så mycket för att ni har kollat på dagens Lucky Islands-video. En torsdag, lite konstigt, men skitsamma. Tack så mycket för att kolla. Tumma upp och gillar den. Glöm inte att prenumerera här på N2F Gaming. Och tryck på några knapparna på skärmen. Så ses vi imorgon, då är det fredag. Då vet jag inte vad som kommer, men förhoppningsvis något roligt och skoj. Tack så mycket för att ni har kollat och hejdå!